Från otränad ölälskare till att älska burpees och fysiska utmaningar. Kalle i Wahlström upptäckte gymmet av en slump och nu är han aktuellt med en ny träningsbok. Stark som en björn, snabb som en örn. Välkommen hit, Kalle. Tack. Du Som, ja. ja, hey. som 20-åring ja. tränar du inte alls. Nej. Vi har en bild på det här. hur du okay. ut som 20-årig. år. Vi börjar där. där lite, ja... Ja, det är jag som är han med dubbla linnan. Ja, just det. Lite lönfett, kan man väl säga. Ja, men det tycker jag man kan vara. Ja. Alltså, det, det, jag, jag tycker att det blir problem när man pratar bara om utseendet här. För man kan mm. också säga att jag kanske var liksom svart och trögflytande på insidan. Ja. Men det här är tagen på en semester i Malaysia. Den, ja, är, inte den är från Vastiena, men, okay. ja, det går bra. Du var på semester i Malaysia. När <laughs> ja, du såg ut så här och då hände någonting. Precis, alltså, det var väldigt varmt i Malaysia. Mm. Så, och så fanns det ett gym som var, hade AC. Och så gick jag in där då för att det var så mysigt och skönt. Sen så drog jag lite olika snören och visst inte riktigt vad jag skulle ta men så fanns det så här cyklar, träningscyklar. Mm. Så då satte jag mig på en sån och cyklade i typ en timme. Mm. Jag kommer då man kom med typ två eller tre mil kanske. Ja, ja. Och sen nästa dag gjorde jag det igen. Och sen nästa dag gjorde det igen och så ja. jag började, kroppen... Kroppen har ett inbyggt det. system som berättar för en att man gör något bra. Ja. Det är liksom ett belöningssystem. Den berättar när man gör något bra, och när man gör något dåligt. Och den berättade för mig att det här var bra. Redan efter en, en gång? Liksom. Ja, det är tre eller vad ja, det var. Ja. Och sen så när jag kom hem så skaffade jag ett gymkort och började träna. Och, eh, och ja, nu jobbar jag med att prata om träning. Ja, precis. <laughs> Det var en kort sammanfattning. Tack för att du kom hit. Ja, tack så mycket. Nej, du började, det här blev en inledning på din träningskarriär eller ditt träningsliv. Ja, det kan man säga. Du beskriver i boken att du, du såg dig inte själv som träningsmänniska. Nej. Men idag måste man väl ändå säga att du är träningsmänniskor. Det där är ju problematiskt för jag har alltid haft som ett litet utanför perspektiv på träningsvärlden. Mm. För jag, när jag upptäckte att jag tyckte att det var kul med träning så, så försökte jag också börja liksom konsumera läsa böcker och tidningar och sådant. Det är alla människor som skriver om träning har träning som livsstil. Mm. Och, och Det blir en, ett visst sätt att prata om det. är inte du det nu också? Men jag har inte riktigt det. Nej. Jag har liksom inte träning som livsstil. Jag tycker att man har sitt liv och sen kan man lägga till träning. Liksom. Mm. Och jag tycker att det är kul att göra jobbiga saker, jag tycker att kul mm. att träna och så där. Jag gör det med umgås så med mina kompisar ibland. Och så där. Men jag har inte, liksom, inte tränskärlig på mig jämt. Men du har beskriver också boken hur din träningskarriär eller din väg genom olika mm. träningsmöjligheter eller träningssätt kan man säga <laughs> ja, ja. och allt var inte så kul berätta lite. Ja, men, eh, när man börjar träna på gym då, mm. då får man en instruktion från en en människa som jobbar på gymmet och då är det mycket så här här får du din armdag då skulle du göra olika grejer som mm. träna armarna och sen skulle du gå och träna magen en dag och allt det där är ju helt meningslöst och tråkigt och vadlöst. Meningslöst är det väl inte. Här, man ska inte träna muskler, för kroppen använder aldrig muskler enskilt mm. utan man ska träna rörelser. kroppen okay. är liksom uppbyggd för att göra rörelser. Inte för att det är väldigt sällan du gör den här rörelsen mm. i ditt vanliga liv. Mm. Och vi tränar ju inte för träningens skull, utan vi tränar ju för livets skull. Ja. Kommer du ihåg det nu? Bra. Ja, kommer ihåg det. Men sen upptäckte jag att det kunde vara något annat än det där Bisepkörlan. Ja. Jag upptäckte att det kunde vara att lyfta jobb jätteivigt och göra med helt slut på mm. typ bara tio minuter. Och då mm. blev det liksom kul för mig istället. Mm. Mm. Ehm. Men sen har jag gjort massa tråkiga grejer på vägen också för att jag har på här, testat på att olika träningsformer mm, i mitt skrivande och mm, pratande om träning. Mm, mm, mm. Men det, det, det som jag tycker är lite kul med den här boken. Mitt favoritkapitel, vet du vad det är? Nej. Det är kapitel 9. Ja. Det heter recept. Ja. Ja. Och där står det, det brukar ju alltid vara en väldigt stor del i alla träningsrecept. Precis, det är det som är så konstigt. Och här står det bara här är kapitel 9, det är en rad ett saker som gör dig glad. Ja, ja precis. Det är du, bra. Så du menar att om man tränar mycket då kan man ju skita i vad man äter. Verkligen. Alltså jag får koppla isär mat och träning. Det går att bli smal och med liksom att äta jättespecifika mm. dietgrejer och sånt där. Men, det men alla går... dieter funkar ju. Precis. För att man är så där noga, men mm. jag tror inte att någon känner alltså, ingen människa ska behöva tänka så mycket på mat ur ett ångestperspektiv och mm. förneka sig själv grejer. Det blir liksom dåligt. Men om, däremot om man, man kan gilla mat och ha det som liksom njutning, då är det bra att tänka mycket på mat. Vad men... du själv? Olika grejer, goda grejer. Mm. Olika goda drickor. Big Macs. Ja. Mm. Alltså, det känns ju lite, man mår ju alltid lite dåligt efteråt. Ja. Liksom. Men, mm. men jag, jag tror, så länge man tränar... Jag, jag, jag är liksom inte i världens mest vältränade, människa, men jag är ganska vältränad. och Jag äter lite vad fan som helst mm. som kommer i min väg. Mm. Är och så inte det kan man lite kontroversiellt? Göra... Det, det är det säkert. Alltså, folk säger att 70 av det är resultaten är dieten. Och så här. Mm. Jag, jag, så här, om man ska få folk att börja träna, då måste man göra tröskeln så låg som möjligt, tänker jag. Mm. Man ska göra det så lätt som möjligt att komma igång. Mm. Om, man tänker, man måste, om man äter 4-5 gånger om dagen om det måste bli annorlunda som, som du har det nu, om det ska bli något tråkigt och skamfyllt, då kommer, då kommer du aldrig börja. För då måste hela livet förändras för att du ska få hålla på med träning. Mm. Om du måste ha en plastbyta med dig med keso hela tiden, ja. då kommer du liksom, då, det blir en så stor förändring i ditt liv. Och du istället så säger så ett som vanligt, gör ditt vanliga, hämta på dagis låga sprätt i och rör på dig. Så blir det jättelätt. Då är det bara liksom 20 minuter om dagen som, som krävs. Det är en ganska liten förändring istället för att det ska vara hela ditt liv ja. Du skriver att kroppen älskar att träna men hjärnan hatar det och det tror jag alla vi känner igen. Precis. Alltså ja, precis. Hur det... hur ska man få hjärnan att älska det då? Nu tvingar man ju hjärnan. Ja, alltså, jag tror att det hänger ihop med kroppens belöningssystem. Man får ju som ett, liksom, ett knark som kroppen utsöndrar när man gör mm. fysisk fysiskt. Det där har jag aldrig upptäckt. Jag har bitvis trädat ganska mycket, ja. endorfiner har jag aldrig upptäckt. Är det sant? Du är ett fysiskt unikum, du har aldrig en fel eller? Jag vet inte. <laughs> ja, det kanske. Du kanske måste träna hårdare. Ja. Oj, då är det här <laughs> med alltså, Det kommer alltid vara skönare att inte träna än att träna. Det kommer alltid vara mysigare att ligga hemma och kolla på tv. Liksom. Mm. Därför kan man inte göra den jämförelsen. Man måste mm. tänka så här, man tränar. Jag brukar jämföra träning med tandborstning. Mm. Någonting som alla, alla borstar tänderna. Alla bara gör det. Ibland mm. är man liksom full och glömmer eller har sin tandborste. Eller... Men är alla borstar tänderna mm. olika noga. Mm. Det finns ingen som har som nyårslöfte att borsta mm. tänderna jättenoga. Mm utan man bara gör det. Ingen som säger Beach 2014 då ska jag ha de vitaste tänderna i världshistorien. Nej. Det finns ingen som säger så utan man bara borstar tänderna. Du, så är med träning också. Ja, jag förstår det. nu tränar du ganska mycket. Mm. Du är ju ingen motionär utan du, för dig är det mer än en, du måste ja, det är ju som mitt jobb också ja. Jag går på att spela in ett program mot Men hur hamnar man i det läget att man, inte att man liksom, börjar jobba med men att, att man tycker att det är roligt? Hur fan hittar man det? Jag tror att det handlar... Dels måste man ju testa en massa olika saker för att hitta mm. något som man tycker är kul. Sen, sen en stor grej som gör att det blir roligt är ju att det blir resultat. Mm. Och resultaten kommer ju när man pressar kroppen mer än vad den liksom mm. är van vid. Mm. För då anpassar sig kroppen till mm. nästa gång. Det är det som är så finurligt med kroppen. Så man måste träna hårt. Om man inte tränar hårt så händer ingenting. Då tycker kroppen att det bara... Ja, nej, vi, vi, vi fortsätter Men vad tränar du nu? Just nu tränar jag rodd. Mm. Så nu, ja, ja. nu har jag sett trasa i händer för att ja. ta en röd båt. Ja. Men annars, jag kör jag mycket kettlebells, liksom mm. och hoppar stutzar, mm. lyfter tunga saker, lyfter mm. så här stenar, tycker mm. jag, allra stenar som väger 100 kilo. Men det är ju, det är ju då mätbart på en gång. Antingen kan du lyfta stenar, så kan du inte. Jag menar, mm. Så den belöningen får du ju där då. Men det får jag. Den stenen kan ju väga liksom 20 kilo för 100 kg. Det är fortfarande samma samma underbara känsla att få upp dem, mm. om du får träffa dem. Har <laughs> fattat vad Du, menar. du eh, vad tror du vad, vad, vad var det som fick dig att skriva här Du skriver så här i början. Det är också det är ganska kul den här boken. Ja, alltså, det är roligt att läsa. Tack. Kul. Det här tycker jag är roligt också att skriva en bok är som att tatuera sig själv med förbundna ögon. Det är en jävligt dålig idé att ens försöka. Man vet inte om det blir bra för en efteråt. Det kommer antagligen gå till helvetet, men lyckas du blir du värsta hjälten. Aha, tyckte ja. du var roligt att skriva. Ja, ja, nu kommer den på måndag. Hur känns det nu då? Ja, det är det är jätteläskigt med och, och det på något sätt Bok, det, det känns som att man slår på så stor trumma när man gör en bok. Ja. Det är så gammalt. Liksom, det har alltid funnits böcker. Det känns så seriöst. Och så här. Jag är lite, lite nervös. Kanske. Jag förstår det. Böcker är lite läskigt. Ja. Därför den ligger här. Precis. Jag kan gå in här och peka här, jag vågar här, här, inte, här. Jag vågar inte titta i den. Jag har fortfarande inte titta i den- för jag hittar något som inte går att ändra. Du, jag sa att i början att du älskar burpees. Det. det är en det är en övning. Ja, det är en övning. Ja, som är så, ja, du visar istället. Jag ska visa en, en burpee. Ja. Det är så farligt att visa eh, övningar för ja. folk blir alltid sålla arga därför så. att man kan göra på massa olika sätt. Och nu kommer någon att mailar mig och säga så här, det här var en dålig burpee. Ja. Det här ska man göra en burpee. Därför ja. brukar jag inte hålla på så här, men Nej. nu bad ni om det så nu gör jag ja. det. Syns jag nu eller? Varför ska man göra? Vad är det som är för bra? man kör skiten ur kroppen, hela kroppen jättefort om man gör många såna här. Det tar inget utrymme och det tar ingen tid jag anspråk. Så det är väldigt liksom en, en bra övning. Om man inte har tid för något annat kan man bara göra. Precis, du kan man göra det här. i 10 minuter så det är klart sen. Har du tränat klart? Ja, just. Mm. Kolla här då. Ja. Man hoppar ner så här och sen ska bröstet och låren nudda marken och sen ska man upp. Just det. Och klappa den ja. Så. Så löser Ja, det så jättebra ut. Det såg jättebra ut. Ja. Det jättebra ut. fattar ni. Och så bara gör man sån där. Man kan göra liksom hundra stycken ja. på tid och sen ja. det är det klart. är det klart. Det är som en gammal fängelseövning för man kan göra den om man sitter i fängelse i ensam. Det tar inte så mycket plats. Också en bra liknelse. Tack så mycket min kära. Tack för att komma. Trevlig träffas. Hoppas det går bra med träningen och med boken.